Ja, vi är ju ett mindre nischsågverk som sågar special, i huvudsak fur, men lite grann snickerigran också. I huvudsak sågar vi ju det bästa som skogen kan erbjuda, rotstockarna, kvistrenar, men som vi just nu producerar är faktiskt en andra stock som vi kallar vildmarkstimmer, eller som då blir en vildmarkspanel eller en klädsel. Det finns även på svenska marknaden, men det är en stor marknad i Norge faktiskt. Till sina hyttor på fjället, byggbyar. Så här skivar vi upp då en tum, nästan enbart en tum av stocken. Vi har väl 3 marknader som vi jobbar på. Det är Norge, Sverige och Tyskland. Sen har vi då även en till sågverksdelen har vi en förädlingsdel där vi gör halvkomponenter till trappindustrin i huvudsak. Så det är ett komplement kan man säga som ger vissa synergieffekter i själva verksamheten. Att man kan förädla upp vissa delar av sortimentet. Du nämnde hyttetillverkare eller hytteleverantör i Norge. Men vad är det i övrigt för typ av företag? Annars är det snickerifur. Vi kör ju direkt till snickerier naturligtvis, men även till större grossister, både i Tyskland och Sverige. Vi kör både hela bilar, lika väl som någon vill hämta 10 bitar. Vi har även då byggnadsvårdssektorn som kommer, alltså renovering av gamla byggnader, restaurering av kulturbyggnader. Vill ha ofta lite specialsågade dimensioner i furu. Den sektorn använder enbart furu till skillnad mot övriga byggindustrin som då helst vill ha gran. Du nämnde utbytet där. Snittet i Sverige ligger på strax under 50%. Ja. Vad ligger ni på här då? Vi närmar oss 80. Här ser vi en hög med bara rotstock, tätvuxen fura från de bästa distrikten i Götaland. Och annars köper vi leveranstimmer, utsorterad rotstock, som ofta då synas på rot också. Och det är ett handarbete. Det ska ju vara speciella markförhållanden för att tallen ska bli bra. Och sen så vill man ju då helst syna ut
timret då. Alltså rotstocken. Man går med mätsticka och målar på eller sprayar på längden och markerar så att maskinen eller huggaren ser var den ska hugga av första stocken. Och det görs på stående skog då? Stående skog är bäst. Det fungerar med skickliga, omsorgsfulla skördarförare hyfsat, men lätt är att man tappar upp till 15-20% i utfall. Och det drabbar ju både oss som producent och skogsägare faktiskt. Här då en snickerigran, en granstamvara som vi sågar okant av. Mycket populär, särskilt då i Tyskland. Men för att hitta den här så krävs det speciella bestånd och att man synar det då på rot. För att kunna se svartkvisten ordentligt före kvistning. Markliknande skog, slutna bestånd. Det måste ha stått tätt i ungdomen så att det har rensat sig och blivit finkvistigt. Det behöver inte vara kvistrent men väldigt finkvistigt. Hur mycket gran är det ni sågar procentuellt sett? Ja, vi sågar väl bara 10-15% gran, resten är furu. Ja, nu står vi i virkesladan med skeppningsstart virke. Det här är då ett trämagasin som byggdes 1947. Det byggdes enbart för lagerhantering av trä och var traversburet. Det hänger ju då en travers i taket här då, en 40-tonnare. Och man kunde utnyttja hela golvytan på det sättet så man behövde inga truckvägar. Så det var ett fiffigt sätt att lagra trä på. Det var även rälsburet in här då. Så man kunde faktiskt ha förbindelse med stambanan, järnvägen.